Det här är ju Sverige när det är som bäst. Vi kommer från sand och Skåne och hav och in i den här magiska skogen. De här vackra husen, tallskogen, sjön. Nu ska vi spela Isaberg. I den här serien ska jag golfa mig från Helsingborg till Haparanda. Jag kommer att åka E4. En väg som löper som en 1587 km lång pulsåder genom Sverige. Och den ligger mig nära den här vägen. För i snart 20 år har jag bilat norrut till Norrbotten och söderut till Skåne för att träffa släkten. Och jag har många gånger undrat vilka golfbanor som döljer sig bakom skyltarna. Nu ska jag ta reda på det. Nu kommer fram! Snyggt! Då har vi kommit till Isabergs GK där den västra banan ligger i Gislaveds kommun och den östra som ligger i Gnosjö kommun som är lite finare. Kommunen alltså. Hallå, tjena. Tjena, tack så mycket. Johan. Daniel, hej, hej. Välkommen. Och här har vi grabben då. Ja. Hej Johan. Ja, just. Trevligt. Ja, östra är första gången. Östra nu då. Östra nu, ja. Det är 500 meter uppför. Bra. Nu kör vi. Det är uppvärmningen. Tack. Ser man här? Mountain Resorten i bakgrunden. Det är ju så, vilket är häftigt på Isaberg, att de säljer mest boende i februari. Och det är till skidgästerna. Det är väldigt häftigt att ha det som granne från golfklubb. Är det sjuan på Isaberg nu? Den här är till dig, lille Charman. Nu ska vi gå längst bak till den här läskiga korridoren. Det var inte så svårt det här. Ja, valet att gå för green på två har man inte riktigt, men det är mycket val på andra slaget i varje fall. Det är perfekt, väl? Där slår jag precis som jag vill. Hoppas den räcker bara. Jajamensan. Perfekt utslag. Det är lite tråkigt att du inte träffar fairway bara. Missade greenen med wedge. Ja, jag fick jag tillbaka för det där jag sa. Vi ser ju här på nionde utslaget att det ser fruktansvärt jobbigt ut. Det här också. Vi har haft några sjuan. Åttan tufft. Tack. Första nio här på Östra verkar ju otroligt svåra. Är det de som är de tuffa niorna? Vad säger ni hemmaspelare? Jag tycker de är tuffa för du måste ha med dig utslagen. Har du med dig utslagen på första nio så kan du spela rätt bra golf. Men har du inte det så blir du straffad. Eller någonting, men nu är det kul. Ja, men nu satsar vi för att det måste man ju gå liksom över. Ja, okej. Okay. Ja. Oj, är det så mycket över man ska gå? Ja, den är bra. Bra. Den här är väl grym, va? Hemmaspelarna bara drar rätt över. Okej, okay, jag litar på er. Och vad kan gå fel, August? Jag tror pretty much everything. Väldigt vackert hål, 15 på Isaberg. Och vad heter sjön då, Daniel? Ja, vi diskuterar det. Vi tror att det är Hammarsjön. Hammarsjön. Det kan också vara Norra Gussjön, men jag tror Norra Gussjön ligger mer norrut. Okej. Okay. Hammarsjön kör vi på. Ja.
det bara drar iväg. Alltså om de snabbar upp den här. Då går någon flaggplacering ner i och, hög. Och där drar ju allting iväg bara. Det är KM-flaggan där bak också, nu när Isaberg Open inte är längre. Nu har vi då 1775 meter. En häftig avslutning här på Isaberg, eller hur? Motvind idag. Ja. Fantastiskt par tre det här också. Hela flaggan vägen. Stort tack Daniel. Stort tack August. Fantastiskt roligt. Får jag lov att säga att Isaberg måste vara otroligt underskattad. Vad säger ni medlemmar? Det här är ju en klassbana. Skicket är jättebra. Roligt att spela. Bra layout. Vi brukar lite ödmjukt säga när vi spelar lite greenfree och sånt här att vi har det rätt bra hemma. Ja, ni har det väldigt bra hemma. Folk tror att de ska få några svar när de står där. Så bara, ja, fast. Ja. Käkar man lunch så går man ut till västra banan sen. Härligt med 36 hål. Antingen mellan dem, det lilla gattet där. Ja. Med en liten fade. Sen om man slår långt så kan man ju dra en drå över runt där. Men runt på utsidan? Eller ja. Över pinnen där? Ja, du kan gå på runt utsidan med, men då måste man ju slå väldigt långt. Det är ingenting vi håller på med. Det är någonting jag lärt mig med den här bollen, att de slår driver på varje hål. Det är någonting i Småland, tror jag. Ja, nu satt den. Härlig start även på västra banan. Här börjar vi vid sjön, eller hur Daniel? Mm. De tre första inledningshålen är ju vid vatten. Det är ju härligt. Det är ju mot östra där det avslutas med vatten. Så börjar västra med vatten. Och August, hur mycket brukar det blåsa på Isaberg? Nej, det brukar inte alls blåsa alls mycket. Men det blir ju tufft när det börjar blåsa som det gör idag. Mm. Alltså nu är det både skogsbana och sjön och vinden. Men det är en härlig utmaning på Isaberg. Lovande start på västra också tycker jag. Mm. Jättekul. Den du. Idag! Oh! Det var nästan lite ace cam för den. Snyggt. Woo! Bra birdie. Härligt. Snyggt. Västra då, trevligt. Ja, jättetrevligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Det är väl så här man vill att en golfbana ska avslutas mot ett klubbhus som är så här vackert, eller hur? Det är snyggt. Ja, vackert. Härlig dag på Isaberg. Bästa med den här anläggningen är ju helheten. Man vill liksom vara här, hänga, spela östra, spela västra, shipping contest med polarna sen. Det är det som är grejen med den här banan. Nu drar vi vidare norrut till Småland.